Ja, välkomna till Aktiespararnas aktiedag i Göteborg. Nu har vi Jon Detek, sensor heter det till och med. Din Tosik, välkommen. Tack. VD och ska presentera bolaget här. Du har 20 minuter på dig och sen kommer jag att ställa frågor och även publiken här. Tackar så mycket. Ikväll ska jag berätta om Jon Detek Sensors AB och hur långt vi har kommit i vår utveckling av företaget. Dian Tosik heter jag. Jag började på Jon Detek i december 2021 och har således inte varit på bolaget allt för länge, men jag kan säga att det har hänt väldigt mycket under den tid jag varit där. Vi är i grund och botten ett techbolag som jobbar med nanoteknologi. Vi har vår grund i Uppsala universitet där en av grundarna forskade på nanoteknologi och därefter startade ett bolag baserat på det. Enkelt uttryckt så är vår grundprodukt att vi tar fram nanoteknologi som består av ett plastsubstrat som vi drar nanotrådar genom. Och med hjälp av den teknologin kan man då skapa ett antal olika typer av sensorer. Det vi fokuserar på i dagsläget är infraröda sensorer för att mäta värmestrålning. Men man kan också gå över till exempel gassensorer. Man kan också använda det till andra typer av sensorer. Vi har funnits sedan 2008 och vi befinner oss på Nasdaq First North sedan 2018. Och lite osäker på hur det här fungerar. Varför ska man då investera i Jon Detek? Varför sitter ni här och ska lyssna på det här föredraget? Vi befinner oss på en marknad som är under stark tillväxt. Sensorer behövs överallt i alla industrier och kommer att fortsätta vara en explosiv marknad. Vi har två stycken produkter i dagsläget och bygger en tjänsteportfölj runt våra produkter. Produkterna finns i olika faser i livscykeln. En finns tillgängligt kommersiellt idag och en är under utveckling. Vi har starka partnerskap i vårt go-to-market, både i fronten i form av kunder som väntar på att vi ska komma ut med våra produkter och som har verifierat att de applikationer och produkter där är till för faktiskt har en god marknad. Men vi har också ett partnerskap i backend i form av olika typer av partner som hjälper oss den dag som vi ska skala upp verksamheten. Vi har en så kallad fabless-modell, det vill säga att vi outsourcar produktionen. Vår nyckelkompetens består av produktdesign och förmågan att få ihop både leveranskedjan och försäljningsverksamheten. Medan vi använder partners just för att producera våra produkter. Vi har nyligen gått ut med att bredda portföljen. Vi har tagit in en ny produkt. Vi har börjat paketera den kompetens vi har byggt upp i bolaget genom åren och ser då att vi snabbare ska komma till marknaden med produkter och därmed skapa en egen intjäning och minska beroendet av kapitaltillskott. Så vad är det vi adresserar med våra produkter och det vi gör? Ja, man kan göra ganska mycket med nanoteknologi. Och som jag sa, det vi har börjat att titta på det är ju IR-sensorer, värme. Bakom mig så ser ni några applikationer som vi har provat ut med de partners som vi har. Ett exempel är ju smarta lås. Ett annat är laptops. De två använder sig av närvarodetektion. En IR-sensor är oerhört bra på att förstå, finns det en människa i närheten eller inte, genom att se värmestrålningen, till skillnad från de sensorer som jobbar med rörelsedetektion. Och i det här fallet så har vi då fått verifierat från en kund till oss att just våra sensorer är oerhört intressanta för det här. Vi har också provat ut värmemätning i mobiltelefoner, det vill säga att man kan mäta värmen på avstånd, ganska nära avstånd, men dock utan att ha kontakt med personen som man mäter värmen, temperaturen på. Och det har ju varit drivet väldigt mycket av såklart covid-pandemin och behovet av att ha den typen av mätning.
Och med ganska små modifikationer så ser vi att det är också en applikation som vi skulle kunna kliva in i. Så värmemätningen är ju då någonting som är en nyckel i det här. Och i de första två fallen så ser vi att där bemöter vi ju energifrågan väldigt mycket genom att om vi vet att det finns en person framför dörrlåset eller laptopen, då kan vi stänga ner den lösning som vi har byggts in i om människan går bort därifrån. Det vill säga att behöver vi inte ha en power on, då kör vi en power ner helt enkelt och spar på så vis batteritid och därmed energi. I fallet dörrlås så behövs det också hyfsat ofta en tekniker som åker ut för att byta batterierna. Vi förlänger ju såklart servicetiden, serviceintervallen. Och det innebär också en besparing för de kunder som använder det här. Så det är bara några exempel där våra produkter kan användas. Men vi ser också att trenden med Internet of Things och industrialiseringen av tillverkande bolag är någonting som driver vår marknad. Om de första exemplen var konsumentelektronik, vilket har varit vårt fokus väldigt mycket, så ser vi också att just på IoT-sidan så ser vi att 60% av alla tillverkande bolag i världen idag, enligt nya studier, de har någon form av IoT-projekt pågående där man tittar på hur kan sensorer i verksamheten hjälpa till att dra ner kostnaderna eller skapa nya typer av affärer för dem. Och det är ju någonstans någonting som kommer oss till godo när vi kommer ut med våra produkter på marknaden. Så inte bara konsumentelektronik där vi ser att volymerna är väldigt stora, utan vi ser också en tillväxt i och med att IoT-delen växer väldigt, väldigt starkt just nu. Så vad är det vi faktiskt gör? Ja, vi gör ju IR-sensorelement som egentligen är ganska dumma elektroniska komponenter som känner av och reagerar på värme. Vår första produkt som vi har jobbat med ett tag är ju en nanoteknologiprodukt. GRS30 heter den. Den har vi fullt ägande av. Vi har jobbat med den i ett antal år. Vi befinner oss just nu i en fas där vi har outsourcat hela produktionen. Vi har tagit sista steget för att outsourca hela produktionen och kommer i dagarna att sätta igång produktionskedjan igen med vår partner som vi jobbar med, som är varuprint i Schweiz. Det innebär att vi inom kort kommer ha ett flöde av produkter som kommer ut från den produktionskedjan. De produkterna kommer vi att utvärdera. Vi kommer se vilken prestanda, vilken kvalitet vi får ut på dem. Och förhoppningsvis kommer vi inom kort kunna ta ett första steg mot kommersialiseringen. Och det innebär att vi skapar ett så kallat working sample, det vill säga att vi får ut en fungerande produkt från det nya produktionsflödet. Och när vi har lyft kvaliteten och prestandan på den, då kan man gå vidare till engineering sample som vi kan använda mot våra kunder för att skapa prototyper. Och så småningom när vi har säkerställt att vi kan ge support och kvaliteten är tillräckligt hög, då kan vi kommersialisera och börja sälja för fullt. Tidplanen för det kommer vi komma tillbaka till under sommaren när vi har gjort de första utvärderingarna av det nya produktionsflödet. Och det är en första applikation på nanoteknologin. Det finns ju ett antal till, jag kommer komma tillbaka lite till det. Det vi har lanserat nyligen är ju också en IR-sensor, men kiselbaserad. Beprövad teknik. Även detta är ett fabless struktur där vi har outsourcat tillverkningen. Och återigen, vi jobbar med vår kärnkompetens, designen. Och det är där vi har tillfört väldigt mycket i utvecklingen av den här produkten. Den här produkten är tillgänglig idag. Så att väldigt mycket av vårt fokus just nu är ju att få ut den här på marknaden. Och den är helt nylanserad. Det vi också gjort i samband med att vi lanserade GRS10, det är att vi lanserade en tjänsteportfölj där vi framförallt tittar på att vi kommer ge support på våra produkter som vi får ut på marknaden. Men vi kommer också att erbjuda kunderna integrationstjänster eller application support. Och varför gör vi det? Jo, för att
Jag sa att vårt sensorelement är ju ett ganska dumt element som egentligen bara känner om värmen finns där eller inte. Och för att ta den datan och göra om det till någon form av information som man sen kan använda i backend-system som hjälper slutkunden att agera på den datan, då krävs det att man på något vis integrerar vårt sensorelement med andra komponenter eller i en annan produkt. Och den kunskapen som vi har byggt upp genom åren i de kundprojekt vi har jobbat med, i de tester vi har gjort och så vidare, den paketerar vi nu och säljer till våra kunder. Och vi ser att det finns ett sug efter den typen av kompetens och kunskap på marknaden. Men vi vill ju göra det här för att vi ser att, att vi kommer kunna nå andra typer av kunder genom att erbjuda de här tjänsterna och integrera vår egen produkt längre upp i flödet och ta ett steg i värdekedjan. Det är jätteviktigt för oss. De produkterna som vi har, CIS-baserad och nanoteknologibaserad, de kompletterar andra. Vår huvudprodukt som är GS30 har ju ett antal USPar som är oerhört viktiga för oss. Det är ju, i och med att den är tillverkad av plast istället för kisel, så innebär att produktens egenskaper är väldigt annorlunda. Vilket innebär att vi kan använda det i väldigt olika sammanhang jämfört med en kiselsensor. Till exempel så är den är böjbar. Man kan få vilken formfaktor som helst genom att det är plastsubstrat som vi använder. Den är robust som gör att vi kan löda fast den på en produkt utan att vi behöver kapsla in den innan vi löder fast den. Så det finns ett antal fördelar som gör att nanoteknologisensorn har en fördel. Men som sagt, den är inte på marknaden än. Och där ser vi att de här livscyklarna hos produkterna kompletterar den väl. Vi har någonting att sälja idag och vi kommer att ha någonting att sälja imorgon som överlappar i vilka use case de är till för. Så hur gör vi det här? Ja, vi ser att vi har en tydlig go-to-market-modell i bolaget och ett starkt ekosystem. Och vad menar vi med det? Jo, framförallt så menar vi att vi har väldigt starka kundrelationer. Genom åren så har vi byggt upp kundrelationer med framförallt modulhus. Och ett modulhus i elektronikindustrin är ju de som aggregerar olika komponenter och bygger ihop det till någon form av lösning som de säljer vidare till OEM eller de som äger varumärket. Och det kan vara till exempel Apple, Lenovo, Dell och så vidare. Så i vårt fall är ju modulhusen oerhört viktiga för att kunna få en volym på det vi säljer. Och volymerna kommer snabbt när man lyckas med en design win, det vill säga komma in i en design som modulhusen sen har sålt vidare till ett av varumärkets ägande bolagen. Då kommer volymerna väldigt, väldigt fort. Och det måste vi vara förberedda på. Vi har jobbat med Ofilm. Jag kommer tillbaka till Ofilm i många år. Och vi gör det fortfarande. De har verifierat för inte så länge sedan att alla tester som vi har gjort med våra produkter är fortfarande intressanta och valida vad gäller att få ut produkterna på marknaden. Vi jobbar också med produktbolag. Anledningen till att vi gör det är ju inte volymen, utan det är ju för att få en proof of concept, det vill säga att få en verifiering av olika typer av applikationer där vårt sensorelement, vare sig det är nanosensorn eller kiselsensorn. Men vi måste snabbt kunna ta reda på, om vi går ut mot en ny industri, fungerar vår lösning i det här sammanhanget? Och det kan vi göra när vi går mot produktbolagen direkt. En del av produktbolagen har förmågan att integrera själva, en del har det inte. Och därför så bygger vi också ett ekosystem i backend så att vi snabbt kan skala upp. För om vi börjar sälja mot både modulhus och produktbolag, då behöver vi skala upp vår egen verksamhet väldigt fort. Vi är ett ganska litet bolag idag, men det kan hända saker väldigt fort och då behöver vi ett antal partners för att kunna göra det. Och det är här vi har vad jag kallar för kompetenspartners, som i dagsläget är i första hand ingenjörskonsultbolag som lär sig vår produkt och som sen vet hur de ska integrera i våra kunders miljö. I ekosystemet så har vi såklart våra leverantörer, våra fabless outsourcing partners.
där vi hämtar industriell kompetens från PCB-industrin. Så de stegen som är traditionella PCB-industriproduktionssteg, där har vi tung expertis från partners. Vi behöver inte bygga all expertis själva. Vi har också vad jag kallar för kunskapspartners. Och det är för att vi ligger i framkant. Ett exempel här är att vi sitter idag lokaliserade på KTH. Och i huset bevis så har vi avdelningen som jobbar med nanoteknik på KTH. Så givetvis så har vi en samverkan och försöker hitta sätt vi kan lära oss. Var ligger tekniken i dagsläget och hur kan vi nyttja det när vi tänker framåt kring hur vi kan utveckla vår nanoteknologi. Jätteviktigt för oss. Jag nämnde Ofilm. Ofilm har ju varit en partner till oss i många år. De har verifierat vårt nanosensorelement i ett antal applikationer. Med dem så kommer vi in i komponentindustrins värdekedja. Det är jätteviktigt för oss att befinna oss där och komma in där. Och där har vi en öppen dörr. Ofilm håller just nu på att utvärdera även GS10 som är den nya produkten. Vi har fler bolag som vi har dialog med som utvärderar vår nya produkt. Och det ska bli väldigt spännande att se vart det här tar vägen de närmaste månaderna. För jag tror att det kan börja hända saker. Och då är vi redo. För hela vår produktionsapparat med de partners vi har i produktion har en kapacitet att skala upp produktion när det behövs. Så vilka är det som ska göra det här nu då? Vi har ett nytt ledningsteam på plats. Jag började i december tillsammans med Karin som är vår nya produktchef. I mars månad så började Jack som är vår CTO. Båda har oerhört stark bakgrund från telekomindustrin. För att säkra kontinuiteten så har vi kvar Leif som COO och ansvarig för produktionsutveckling. Han har drivit vår produktion i 3 år och fortsätter med det framåt. Han har dessutom varit tillförordnad VD, som ni har säkert sett dem på den här scenen vid något tillfälle. Och det är oerhört kul att ha ett sånt starkt team på plats. Och vi har gjort en hel del arbete för att se till att vi har en ledningsgrupp som är motiverad och har möjlighet att ta de beslut som krävs för att komma framåt. Det stöd som vi har är ju såklart vår styrelse som består av ett antal personer som är välmeriterade. Vi har 2, skulle jag säga, kategorier med personer där. Dels de som kan kapitalmarknaden och dels de som kan tekniken och teknologiutveckling. Och det är en oerhört aktiv styrelse och vi har väldigt bra dialoger om strategin framåt. Så vad händer framåt nu då? 2022, där har vi ett antal prioriteringar och ambitioner. Och den viktigaste ambitionen tycker jag är att vi ser till att komma igång med försäljning av GS10 och börja bygga vår egen topline, för då kan vi också skapa vår egen framtid. Vi har ju byggt upp en motor genom åren. Vi har ju ett antal partners vi jobbar med på både supply chain-sidan och säljsidan. Men de har ju inte haft någonting att jobba med eftersom vi inte har blivit färdiga med vår egenutvecklade produkt. Nu har vi någonting och det ska bli otroligt spännande att få igång den här maskinen. Andra prioriteten är såklart att bli färdiga med GS30. Färdigställa produktionslinan, få ut det kontinuerliga flödet av produkter, testa dem, se till att vi kommer fram till ett working sample så vi kommer vidare i industrialiserings- och kommersialiseringsprocessen. Jätteviktigt. Här lägger vi allt vårt fokus på de här 2 första punkterna. Med Karins hjälp så tittar vi på hur ska portföljen se ut framåt. Hur kan vi använda nanoteknologin som finns i botten för att skapa nya produkter, nya lösningar framåt? Ska vi jobba med gassensorer? Ska vi jobba med termoelektriska generatorer för att driva mikroprocessorer? Det finns många möjligheter med nanoteknologin. Vi måste ha en plan framåt också. Och den jobbar vi på. Finansiell stabilitet, det hänger ihop såklart med att börja sälja vår egen produkt. Vi ser till att säkra det här framåt på många olika sätt, men jag tror att det viktigaste är att börja få egna intäkter. Och fortsätta transformationen. Vi är ju ett bolag under stark transformation. Vi går från att vara ett
enproduktsbolag, deep tech-bolag, till att vara ett bolag med flera produkter och tjänster på det. Och den transformationen är ju superspännande att vara med på och driva. Så, jag vill att ni kommer ihåg tre saker från Yondutech. Och det är att vi utvecklar unika sensorer och vi har en oerhört växande marknad som vi adresserar. Vi närmar oss ett kommersiellt genombrott. Och vi har fokus på att bredda portföljen och skapa egna intäkter. Både på kort sikt men också på längre sikt. Tack så mycket. Ja, spännande här. Ja. Det kan hända mycket framöver. Ja, jag hoppas det. Ja. Jag var inne och tittade, du sa 2018 så noterade ni er och då kom ni ut lite information. Ska jag börja leta där efter om bolaget. Mm. Men när jag kom framåt här så kände jag inte igen bolaget. Alltså? Mm. Ni har ju lagt om ganska mycket, va? Det är en ny ledningsgrupp och ny styrelse och jag tror affärsidé och alltihop, va? I grund och botten tror jag har väldigt mycket liknande. Vi har ju fortfarande en nanoteknologi som är basen som vi försöker utveckla. Vi vill ju ta en ny teknologi till marknaden och det är ju inte alltid att den resan är så enkel som man tror. Nej. Och det är lite så det har varit, att det har varit en bumpy road som man kan säga. Men vi ser också att vi har en otrolig progress de sista månaderna i att producera vår egen nanosensor. Samtidigt som vi då breddar portföljen för att också se till att vi kan få intjäning, skapa intjäning på kort sikt. Nej, för att då tog ni in pengar för att skapa egen produktion och massa sådana idéer hade ni då. Mm. Eller, du var väl inte med då? Nej, då var jag inte med. Då var jag inte med. Så att, och nu ser jag ju att det är en väldigt kompetent ledningsgrupp ni har. Så att, det ser ut så att ni tar stormsteg framåt. Mm. Ja, men jag hoppas det. Det händer väldigt mycket. Ja. Men här, ni har en produkt klar då. Mm. Men innan kunden accepterar den och tar in den i sina produkter, hur ser du på ledtiderna där? Mm. Det kan ju variera väldigt mycket såklart. Lite beroende på vilken kapacitet de har själva för att testa, utvärdera och designa in produkten i sina designer. Så jag tror att där vi har kommit längst, där pratar vi nog inte om en allt för lång tid innan vi ser någon form av resultat i dialogerna som pågår. Jag vågar inte säga några specifika tider såklart, för att det är inte jag som skriver på något avtal eller köper produkt om man säger så. Men det är väldigt, väldigt positivt i alla fall i de samtal jag har. Både med modulhus och med enskilda produktbolag. Och då är det, som du nämnde här, datorer som känner av om jag är nära där eller är det lås? Ja, det är ju framförallt närvarodetektion som är den applikation som är närmast till hands just nu. Aha. Så vi har ju andra dialoger också kring use cases eller applikationer där en värmesensor kan användas. Men just nu så är det närvarodetektion som är närmast till hands. Ja. Mm. Ska vi se om det finns några frågor? Gunnar brukar alltid ha något, ja. Du repeterar frågan. Ja. Frågan var om nanoteknologins användning kommer att vara så revolutionerande att den skakar om branschen. Jag skulle säga att sättet vi tillverkar nanoteknologiska komponenter på är väldigt annorlunda. Som jag sa, det är ju plastsubstrat och metall. Och det är ju ganska enkla komponenter, inkomponenter. Sen är ju tillverkningsprocessen ganska komplicerad. Men jag tror att bara det faktum att vi kliver bort från kisel gör att vi har möjlighet att påverka väldigt mycket. Om vi lyckas få ut det här på ett väldigt fint sätt då i olika tillämpningar i olika industrier och skapa en volym, då tror jag att det kommer definitivt skaka till branschen. Är det så revolutionerande så att en hel del av de drivande kunder inte kan fortsätta av rena konkurrensen med gamla mätsystemen utan
jättesvår fråga att svara på. Jag kan inte säga om den framtiden. Det är klart att när det kommer in ny teknologi på marknaden som hittar sin tillämpning, då kan ju vad som helst hända. Men jag tror att kiselsensorer i dagsläget är ju så pass enkla och billiga i väldigt många sammanhang, så att de kommer alltid finnas där. Det är jag rätt säker på. Däremot så kommer vi hitta vår plats och vår marknad för det som vi håller på att utveckla. Ja, någon ytterligare fråga? Ja, vi har här. Vi repeterar frågan då. Ja, frågan är om vår teknik i dagsläget är dyrare än kiselteknologin. Jag skulle säga som så att vi har en god potential att komma ner på väldigt låg kostnad i produktion, men då måste vi komma upp på volym. Så att det är ju en volym fråga i den här industrin. Kisel tillverkas ju i väldigt stora volymer, och då är det också lätt att få ner kostnader när det är standardprodukter. Kommer vi dit så kommer vi också kunna pressa priset väldigt, väldigt, väldigt mycket. I dagsläget så är vi ju inte där, utan i dagsläget så jobbar vi med väldigt små volymer och för att få igång produktionen överhuvudtaget, och då är det ju en helt annan kostnad per sensor. Vi är finansierade just nu, absolut. Men som alla utvecklingsbolag så kommer det vara kapitalbehov framåt på olika sätt. Om vi sen lyckas att få igång en försäljning så pass väl själva, eller om vi måste kapitalisera på ett annat sätt, det återstår att se. Den här nya produkten ger S30. Har den andra funktioner? S10 tänker du på. Den nya produkten. Den nya, ja. I dagsläget så tittar vi i princip bara på den typen av applikationer som jag nämnde i det här fallet. Det finns ju många användningsområden, men vi har ju inte utforskat allt, om man säger så. Och det är det som är spännande i försäljningsarbetet. För när vi går på industrikunder som vi inte har pratat med förut och låter dem förstå vad komponenterna kan göra, då är det oftast de som talar om för oss vad är det för användarfall som kan vara intressant i deras industri. Och det är lite den dynamiken vi måste skapa för att hitta alla användarfall. Ja, men 30 var nästa generation. Just 30 är ju vår nanoteknologisensor, medan då just 10 är den som baserar på kisel. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, men den 30, den är relativt snart klar då. Eller 10:an är snart klar. 10:an finns tillgänglig den idag. Den finns tillgänglig idag. Den är tillgänglig idag. Ja. Mm. Och 30:an kommer om. Och 30:an, där påbörjas ju den produktionskedja som jag har satt upp nu då. Och vi kommer få ut de första produkterna under sommaren för utvärdering. Och då vet vi hur tidplanen ser ut framåt, när vi väl vet hur pass väl prestandan är i den. Men känner du att det är en större marknad för den, eller? Det är ju lite olika användarfall, skulle jag säga. Marknaden är stor för båda de här två komponenterna, men inte nödvändigtvis samma kunder och samma kundfall. Och det händer väldigt, väldigt mycket ute vad gäller just användandet av sensorer, så det gäller mer att hitta vilka användarfall är de mest intressanta för just den här nanosensorelementet, som då har ett antal materialegenskaper som är unika för just plast och metalltrådar. Så det är lite de use case vi måste hitta för den produkten. Ja. Mm. Kan det vara att man för att känna av värme i lager till exempel och få varningar där, att de här skulle kunna användas för det? Skulle mycket väl kunna vara så. Det kan ha varit väldigt brett. Absolut, en traditionell brandvarnare går ju ofta på rökdetektion. Ja. Och då är det ofta väldigt sent att detektera branden. Skulle man använda en av våra sensorer för en brandvarnare, då kan man ju se när det blir varmt i ett rum och larma mycket tidigare. Så det är ju typiskt
Nej, jag tänker mig annars mekaniska lager, SKF-lager. Ja, men det är absolut. Och det är också ett användarfall som jag tittat på. Just att bygga in det i maskiner för att se, finns det någon form av värmeutveckling som är onormal och fånga upp det tidigt. Ja. Absolut. Sälja in det till SKF och de har de här på sina lager. Det är inte omöjligt. Det är inte omöjligt. Ja, spännande. Ja. Jättetack. Intressant bolag. Mm. Och det kommer nog hända här mycket för att det känns som att det har tagit fart framåt nu senaste tiden. Jajamän, det hoppas jag verkligen att ni känner och att ni vill vara med på den resan framåt. Så tackar så mycket. Tack.